Det får nog vara bra det här. Jo, jag är Kenneth. Det är din bästa ålder. Ja, vad har jag gjort idag? Nu är ju klockan bara 4 ännu så att... Tuleeko tämä muuten Fese tai YouTube? Joo. Okei, okay, vähän siistiä. Okei, fyra vegetarianer. Mm-hmm. Vi har alla sorts elarbeten. Bor här i Vasa, jag har en trerummare och kök. Och badkar, det är viktigt. Jag har en blogg och... En nötallergiker. Mm. Ja, det är nog viktigt att, Två som reagerar på äpplen. Jaha, det får inte alls vara några äpplen. Och, Om firman går bra. Ja, nog går firman helt bra. Är det någon med keliaki? 7 stycken. Så jag bestämde nu, det här har ju inte att göra med någonting, men jag bestämde nu sen att vi ska nog blanda den här färgen själv. Skriva lite poesi och olika texter. Vad sa du? En alkoholist också? Ja, sisti. Tosi sisti. Jag tycker det är viktigt i livet att man får vara sig själv och... Sä vaan meet siihen kapseliin, sit se on vaan silleen, sit sä oot niinku uuma ja sit se ois vähän siistiä niille. Ja det här är nu sådana arbetslöshet sysselsättnings arbetslöshetsgrejat. Man har mitt i allt så vaknar man upp en dag och så tänker man, oj hjälp, vad har jag gjort med mitt liv helt enkelt?